skallen. Jag måste höras där alltså. Vänta, var är det någonstans? På varandra sista på slutet. Jag är så van vid folk som inte hänger med, så jag lät mig slarva, va? Ja. Jag spelar sådär. Men där kan jag ligga på lite mer. Alltså. Ja, absolut. Ja. Ja, det vill inte alltid vara ganska acceptabelt, men det lyssnar man på det tre gånger så hör man. Och det tar vi inte. Jag vill bara kolla på ett ställe här. För vi blandade ihop ställena plötsligt. Ja, det här kom plötsligt för dig. Det är tur att jag har fruktansvärt med den. Ja. Jag märker att det sitter där. Alltså. Ja. Jag gjorde den på konsert för några år sedan, så det sitter någonstans i, absolut, i ryggmärgen. Ja. Jag kanske skulle ha lite mer operettröst. Mer operettröst. Menar du operettröst eller operettröst? Och hur tänker du då? Ja, lite, alltså fortfarande lika skarpt, va? Men lite sirligare i själva, alltså i alla fall någon sorts kärleksam, för det var lite av. Ja, okej. Okay. Lite mera sjovet. Ja. Lite mera, inte så strikt, alltså, sådär. Alltså, någon legato men legato. Ostoväljande. Jag tror jag förstår. Ja, det, vi får se. Ja. Alltså, det är någonting mitt emellan, va? Ja. Då täcker du bättre mina fioler. Mm. Annars låter jag lite torrt. Den lave Füster.
Zimmerglöckchen des neuesten Glases säusen, Quellen rauschen und Nachtigallen flöten und Nachtigallen flöten. Vi tar en tid som hjälper oss. Ja, ja. Oj.
som Blå Hawaii. Många som har använt så. Ja, absolut. Thank you.
Schippert auf jeden Turm von Blättchen, auf jeden Turm von Blättchen.